Idag tänkte jag att jag skulle visa hur jag gör när jag vill att en möbel ska se väldigt sliten ut med bara en färg. Färgen jag har valt är Miss Mustard Seeds Milk Paint French Enamel. En jättehärlig, ganska knallig blå färg. Det är ganska tydligt att jag gillar blått. Jag får nog börja använda lite mer färger för att mina videos ska bli lite mer varierande. Men ja, jag tycker bara att den här byrån ska bli blå alltså. Det jag ska göra nu då. Eftersom att den redan är skrapad och trären så behöver jag inget bindningsmedel i färgen. Så det jag har blandat ihop är bara 6 matskedar pulver och 6 matskedar ljummet vatten. Så jag har låtit färgen stå och dra sig en liten stund. Ja. Nu då, för att det ska bli slitet. Naturligt slitet blir det ju alltid liksom främst i hörnen och vid den här haspen till exempel. Här tar man ju ganska mycket liksom, och nyckelhål. Så där kommer jag låta den här möbeln vara trären. Jag kommer liksom inte måla så himla mycket runt omkring där, för då måste jag ändå slipa bort det jättemycket sen. Så för att underlätta för mig själv så kommer jag låta bli att måla så mycket som möjligt där det ska vara slitet. Där det inte kommer åt att bli slitet, det är ju så att det är en ram här. Så inne i de här kanterna här så blir det ju liksom väldigt sällan slitet. Så där kan jag faktiskt putta på ganska mycket färg. Det blir ju samma sak längs med den här kanten här nu då. Här är liksom en list som går ut. Så på insidan av den så kommer man ju väldigt sällan åt när man öppnar och sånt. Så där kan jag också lägga på heltäckande med färg nu. Runt nyckelhål och haspar och beslag överlag, gången och så här. Så är det ju här runt. Jag vill ju fortfarande att det ska se ut som att den har varit helmålad i blått innan. Så då är det faktiskt ganska viktigt att man får in lite färg precis vid kanten liksom av det här. För det här är också ett sånt ställe som det liksom väldigt sällan blir helt tomt på färg oavsett hur mycket möbeln har slitits. Så då är jag ganska försiktig. Och sen använder jag, för att det inte ska bli helt tomt på färg med en gång och för att det ska se ut som en lite naturligare slitning, så tar jag när penseln är torr eller torrare så drar jag liksom upp färgen. Så att det ser ut som lite färgrester. Det första misstaget man väldigt gärna gör, det är att man sliter väldigt mycket upp till på möbeln. Om man liksom ska göra så att det ser naturligt slitet ut. Men om man googlar på väldigt slitna möbler så är det ofta nere som det är mest slitet. Tänk att man liksom i 150 år har gått och sparkat emot en möbel och man har flyttat på den. Det är väldigt sällan som man i så fall liksom tar tag här uppe på möbeln och typ drar runt den och sådär. Utan det är ner till så brukar det vara jätteslitet. Så därför så tar jag och gör det färgen mer heltäckande uppåt. Och så gör jag färgen tunnare längre ner.
kanter och sånt är ganska lätt att slipa, så därför kommer jag lägga på ganska mycket färg där. För att få sen när jag sandpapprar och slipar så att det ska se så naturligt ut som möjligt. Så då målar jag liksom som en ram runt. Sådär. Nu på resten av toppskivan så tar jag lite färg och trycker ur det så att penseln är ganska torr. Och så drar jag lätt över. Det här kallas att man torrborstar. Nu har jag lagt grunden för det här skåpet då. Väldigt tunt med färg där jag vill ha väldigt mycket slitningar. Och så har jag lagt lite mer färg där det liksom inte ska vara lika mycket slitningar. Så nu ska jag bara ta och sandpappra i alla hörnen och överallt. Det som är viktigt nu då är att man inte ska göra det för jämnt. Till exempel bägge skåpsluckorna ska ju inte vara riktigt lika slitna och sådär. Så att man ska inte övertänka det och göra det. Man ska inte försöka göra det så perfekt liksom. Man måste liksom inte slipa bara i och i en riktning liksom. Utan man kan köra på lite hur som helst. Så slipa. Som avslut på den här byrån nu då så har jag valt Miss Mustard Seeds klarvax, möbelvax. Och då är det bara att ta liksom en trasa och gnugga in. Och så bara vaxa hela.